Då har ni kanske inte lika mycket erfarenhet att bolla med som tidigare, eftersom ni inte har rökdykledare mer. Med rökdykledaren, klippledare, ni kan göra erat, alltså överblicka läget, samband och allt sånt där. Klippledaren står här, hjälper till och servar med verktyg. Se till att man har skyddsglasögon, hörselkåpor. För standardrutinen säger rökdykledaren och ettan, rökdykarettan. I sjukvårdare slash låstagare båda två. Men rökdykledaren är ju låstagningsansvarig. Alltså om man läser mellan raderna så ska ju ettan sitta alla nacken. Man kan inte sitta in i bilen. Par nummer tre på dörrarna, men huvuden först. Ni två tar vänster framdörr. Åh, det här är ju skitbra. Det är väl gången här. Jag tänkte säga, är det... Att kommer upp den för det då? Nej, jag tror inte det. Jag tror vi måste ta gångjärnen. Nej, lilla sagt. Lilla sagt, det här var. Det här är ju... Inte med maskin. Vi får inte. Ja. In i spilling. Det åker inte, eller? Går det inte? Går då. Det var inga problem. Det hade kommit. Ja. Ja, varför inte? Nej. Fortsätt in så att du är säker. Precis. Där. Jag kommer bort den där. Så kommer det hit. Jag blåder inte det här. Jag tar bort den. Nej, men det måste nog det. Tar vi bakändan med den? Den är ju liksom lite... Typ som baksidan på en hammare. Ja, just det. Knacka hål med den för då får vi ett hål. Nu är det här laminerat å andra sidan. Heter det så, va? Ja. Och... Bra boys! Strippa. Då kan du be, håll kvar i saxen, be dina polare, grabbar, strippa av stolpen. Det är såna här moment också vi måste komma ifrån. Är ni med boys? Samarbetar vi, då kan Joel i det här fallet stå kvar med saxen redo. Nu kommer ju det här problemet lite. Nu... Konstruktionen är ju så här, eller bilen ser ut så här, att vi har ju panelen att vi inte riktigt kommer åt. Jag går tillbaka till gamla utgången. Ska vi pröva igen? Ja. Ta i nu boys, för fan. Akta ryggarna.
Vad fan, om vi kommer fler, om vi kommer en till längre fram, för det här tyngden sitter ju. Ja. Det är så att jag kör med starka, men. Riktigt till. Åh, oh, boys, nej, där klarar vi. Kom igen nu. 1, 2, 3. Riktigt bra. Världsklass.